Vad gör du? Går inte fontänen? Nej. Det var väl synd nu när de kommer? Ja. Det var ju därför vi köpte den. Ja. Du har inte glömt att sätta på vattnet? Nej. Är det något annat fel? Ja. Går du att laga, tror du? Nej. Det var väldigt synd nu när de kommer. Ja. Vet du vad det är för fel? Nej. Håller du på att ta reda på det? Ja. Men du har inte hittat något fel än? Nej. Kommer du göra det, tror du? Jag vet inte det. Vi måste ju öva nu. De är här när som helst. Ja. Ja, men kom då. Ja. Varför måste vi se ut så här? Därför att våra amerikanska släktingar kommer på besök. Och då tyckte pappa och jag att vi ville ge dem ett riktigt helsvenskt mottagande. Ja, men de kan ju tro att vi är efterblivna. Ska inte Tord vara med och öva? Nej, han kan ju ändå inte sjunga. Han får stå med och röra på mun sen. Nu börjar vi. Kan du din flöjtstämma, Birger? Vi måste öva nu innan de kommer. Ja, men jag tyckte han gjorde tecken. Ja, ja. Om de kommer precis när vi håller på att öva blir det verkligen pinsamt. Ja, men nu tar vi den igen. Nu övar vi. Ja, men nu vill jag vara med och öva också. Ja, men kan du inte försöka följa med lite försiktigt, utan till? Men det går ju inte. Ska vi öva nu eller ska vi vänta tills de kommer? Försök. Nu är du tyst, Birger. Annars tar jag flöjten och stoppar upp den i fåtöljen på dig. Vilken fåtölj? Ja, det kan du fundera på, Jörgen. Lilla. Nej, det gör du inte. Du är en äcklig gubbsjuk gubbjävel med en pervers böjelse för unga snygga flicksnätor. Det vet ju varenda människa. Ja, det är jag, men det är varför jag är gift med dig, Gördis lilla. Vad menar du med det, Gösta? Du är precis lika äcklig gubbsjuk gubbjävel själv. Det är bara att du är utklädd så att du ska få komma in i flickornas omklädningsrum. Tyst med dig, Gösta. Du är så dum så. Och jag får sluta för att kika nyckelhålet. Tyst med dig, Gösta. Nu ska vi titta på tornado-rumpa-jumpare. Tornado-rumpa-jumpare ska vi titta på nu. Titta, Gösta, det ser väl härligt ut? Ja. Ta bort kikaren, Gösta. Ja, men du sa ju att jag skulle titta. Du är så dum så. Nu ska vi prata med professorn här, så nu får du vara tyst, Gösta. Du har inga åsikter alls. Du är bara jävligt snygg. Ja, någon ska ju vara det också. Det är ju trots allt television det här, inte radio. För ordningens skull kanske vi ska säga att du har gjort reklam för underbyxor och bildäck. Och dessutom en gång sökt jobb som nyhetsuppläsare på TV3. Fick du det förresten? Nej, men jag ska söka igen för de ska ju korta ner nyheterna nu till bara en minut och då blir det ju inte så långa meningar. Ja, välkommen i alla fall. Mår ni bra? Ja, så ska det låta. En utmaning nästan också kan man säga att det ska bli. Ja, verkligen. Ja. Jag vill ju det här.